För det här har ju blivit ett problem för Telia. Det var inte bara att det inte har passat in strategiskt, utan man fullföljde den här satsningen med att satsa stort på Champions League, som man har varit tydlig med att man inte kommer att fortsätta satsa på. Du har ju ett läge idag i Norden, eller i Sverige, där du har tv-grupper, som man kan kalla det för, Viaplay, som inte kan satsa. De är finansiellt ansträngda och håller på att göra en räddningsemission. Och så har du då en TV4-grupp som har en ägare som inte vill satsa på det. Så att det här har varit någonting som har sökt ett nytt hem från dag ett. Kan man säga att Telia ändå gör rätt då som säljer? Sen kanske det beror lite på prislappen om det blir en bra försäljning eller inte då. Ja, jag tror att i slutändan så är det nog bara bra att bli av med det och vända blad och gå vidare och konstatera att det här inte blev någon lyckad affär heller. Alltså, problemet med teleoperatörer är ju inte bara att de har, vad ska man säga, svårt att växa och sådär, utan att de försöker hitta på sätt att växa på, och så slutar det med att de gör massa investeringar, så du vaskar det där kassaflödet som du tror att du tjänar som aktieägare. Och Telia är ju svenska mästare på den fronten. Och det är ju inte något man vill vara svenska mästare då, naturligtvis.